De här måste vi redan ha läst också eftersom vi fick achievement då att vi har läst alla e-mails. Vilket var awesome. Jaha, men då är vi klara med det uppdraget. Då har vi egentligen bara den här satellite uses och den här smuggling ringen som vi inte riktigt vet och treasure hunten. Jag ska kolla en grej. Okej. Kolla en grej här. Jag vet inte härifrån. Här tar vi oss ut. Ja, det roliga är att det är inte så många side missions. Det är bara jag som har tagit tid på mig med att hitta kroppar och grejer. Men nu tänkte jag speeda upp processen lite. Genom att bara göra det lättare för mig. Vi tar oss till Shuttle Bay. Nu ska vi se här. Okej. Okay. I get it. Måste ta mig in i guts. Igen. Great. Oh, vänta. Om vi ändå ska in i guts kanske vi kan ta oss in i det här security grejen. Och bara ta crew. Warning. Air supply system malfunction. Guts. Please evacuate until repairs can be made by an engineer or an officer. Så det jag gör nu, bara för att jag vill se vad som händer, är att... Varför kan jag inte komma in här? Det här är väldigt... Hur tar jag mig in i fuel storage?
Grejen, jag kan inte ta mig in i Guts. För det här är ett ställe där jag ska kunna ta mig in i Guts. Fast det kan jag inte. Men via Psychotronics kan jag ta mig in i Guts. Eller via Cargo Bay. Och vi ska till Cargo Bay också. Så vi kanske ska dra till Life Support direkt. Vi testar det. Fan ska vi? Vi recyclar lite stuff. På dig istället, ja. Men det är helt rätt. Don't put the blame on me. Där går jag ens rätt nu. Nej, lobbyn är här. Idiot. Idiot, Andre. So stupid. Stupid and handsome. Wait, what? What? Brittany? Ah. Brittany är alltså inte här inne, utan hon är... Yeah. Very handsome, very stupid. Like a golden retriever. Vad sa vi att vi skulle nu då? Vi skulle till... Life support. How do we get to life support? Det gör vi via hissen, tror jag. Så det är därför vi är här. Duh. Kommer du ner hela vägen från Arboretum nu? Oh, that looks cool. Okej. Okay. Kolla, kolla hur högt upp det där är. Så. Och nu ska vi in i... Life support. Confirm. Vad ska du komma på den här roliga lilla community-träffen vi ska ha? Ska se, tar vi oss till Cargo Bay var vi skulle till, va? Oops. Cargo Bay, yeah. Så då tar vi och sparar. Maybe I can help. Whoops. Not you. Springer. Yo, low. Snart. Okej, okay, nu är vi i Cargo Bay. Det här var stökigt, kommer jag ihåg. Vad var det vi skulle hitta där? Vi letar efter en grej här. Ah! Så, då var det. En femma tydligen. Jag känner mig så jävla lam just nu, men... It is the way. Just det, sen ska vi in i Guts. Någonting jag verkligen inte vill är att vi måste hitta två personer i Guts. Och jag tror inte vi kan... Jag tror inte att Guts har liksom en... Map-grej. Okej. Så vi har... Melindra kvar. Och då måste vi till Fuel Storage. Hur tar vi oss till Guts nu då? Är det här?
Nej, det är bara en pryl. Life support. Exterior. Okej, okay, vi ska in där. Då så. Upp. Pillen. Eller? Här. Nej. Får inte åka in där. Det är fönster i vägen. Och nu är jag vilsen igen. Nej. Det är upp och ner. Jag ska... Nu, här tror jag stigats, tror jag. Så, ja. Yeah. Det är planen om allting klaffar. Nice. Det kommer bli så jävla roligt. Varför lät jag så ironiskt eller sarkastiskt där? Det var inte meningen. Det kommer bli jättekul. Jag tror att än så länge är vi... Du då, jag, Johan, Linnea, Krylar, Maja. Jag tror att det är de än så länge. Okej, och hur hittar vi henne nu då? Hon är 50 meter upp. Aha! Yes! Very good, Technopath. Jag tog det vägen. Ah, där är ouch. Oh gud, det här kommer att suga. Jag kan liksom inte röra mig. Okej, okay. Så du dog. Äckel. Äcknopät. At least we got that going. Yes. Och nu ska vi alltså dit. Vänta, först skulle vi till, inte Cargo Bay, vi ska till här. Är det Cargo Bay vi ska till? Nej. Vi ska till någon... Vi ska ner hit, tror jag. Där hon också är, men jag är lite osäker på var. Cargo processing? Okej, okay, den här har vi inte träffat för. Vi har inte varit här förut, tror jag. Okej då. Ja, vi tar en omväg där. Requesting new operator. Transstar Cobalt 14. Okej. Så. Är det Cargo Bay vi ska till då? Vi kommer inte in i Cargo Bay, vi kommer mot Cargo Bay.
Här har vi inte heller varit. Tydligen. Nej, ta mig in dit. Ah, dörr. Lock. Open, please. Okej, okay, det här är lite så här. Det är lite inconsistent att jag har typ super strong superpower. Men jag kan inte få upp den där dörren. Jag bryr mig inte om den här looten ändå, men... Var är vi nu? Vänta, var det härifrån vi kom kanske? Nu är jag vilsen här. Det vore kul om fler kan komma, ja. Jag hoppas ju lite att typ 9-10... Ja, det var härifrån jag kom. Typ att 9-10 kommer och såna där hangers. Det är garage kanske. Såna som ändå är typ jobbar kompisar med Johan. Ser inte varför de inte ska kunna komma. Jag vill ju träffa dem också. Jag har inte träffat dem. Okej, okay, det var bara my bad. Jag åkte tillbaka där jag kommer ifrån. Det här är fuel storage. Upp. Hit. Gå till fuel storage. Nu får vi hålla ögonen öppna för typ, vad är det här? Liksom. Safety platform, okej. Okay. Cystoid nests. Har vi någonting vi kan slänga mot dem? Nej, inte riktigt. Det är lite synd. Det är den... Ah, vi ska förbi dem. Åh, gud. This is gonna suck. Wow, lord. Lordy lord. Åh, lord. Oh, gud. Åh, oh, där. Det var den jag ville ha. Kladd. Okej, okay, där inne är Brittany. Brittany. Brittany tror man säger. Ja. Hur får jag igång elen här då? Electricity? Här. Så. Oj, där är hon. Hon hade keycardet till fuel storage vi behövde. Lulz. Nu när vi aldrig behöver komma tillbaka, tror jag. Transfer junk. Okej. Okay. Nu tror jag vi hittat alla i guts också. Vi kan göra lite fler bulor. En av varje. Let's do en av varje. Sweet.
Brandsläckaren. Något annat vi kan göra här. Kanske finns saker. Hurt. Ja. Nej. Okej. Ursäkta, kan jag ta den här? Härifrån kommer jag. Hey. Nice. Just det, laddar jag om den här. Ja. Yeah. Okej. Käkar vi lite. Då har vi lite objectives att kolla till, tror jag. Mixed signals, den här. Den där har vi ingen aning om. Nu, use the numbers from the maps. Var är det man gör den? Det är crew quarters. Tar vi oss till crew quarters då. Crew quarters är via Arboretum. Vi är vid Guts precis. Oh, vänta. Har det här stället... någon sån här cool... En massa olika levels, men... Nej, den är ingen sån där cool. Jag vill verkligen inte tillbaka till Guts, för det suger. Så jag tror att vi tar oss till... In hit. Oh. Det är en neuromod. I will take that. 4. Då har vi fortfarande inte råd med den här som vi pratade om innan. Alright. Vi vill till... Oh, vänta. Vad händer nu? Igen. Min telefon har slutat ladda. Jag är på 55%. Det är oroväckande. Jag tror jag behöver en ny telefon. Okay, hur tar vi oss till... Jag vill inte till cargo. Jag vill till... Tjena, Kesa! Okej, så här säger den. Här åker man till Guts, va? Nej, Shuttle Bay. Okej, okay, nice. Jag älskar att den också hoppar direkt från 53% till 57% så fort det är clicking. Laddaren. RIP Terryphone. Oh, vänta. Jag fick ett achievement. You located all employees on Talos 1. Nu har jag alltså hittat alla personer på hela stället. Okej, det var... Jag hade ju hoppats på att det skulle vara mer satisfying. Nu blev jag bara överraskad. Men, hej! I ain't complain. I ain't complain. No sirees. Nu vill jag bara dubbelkolla det här. Det är också värt att notera att jag inte har locatat Alex än. Men jag antar att han inte räknas. Okej. Nu dubbelkollar vi det här. Crew. Bara massa bockar överallt. Det är bra. Ja. Yeah. Bara bockar. Nej, kolla! Jag har inte alls... Kolla, det är folk i lobbyn och grejer. Vadå? You have located everyone. Vad är det för bull? Här har vi två vi inte located. Någon är safe. Ah, men... Henne har vi ju located.
Fast ändå inte. Hmm. För hon, vi hjälpte ju henne fly. Ah, måste vi bara typ dra till henne och... Precis, för hon är här ute. Jag vill testa en grej nu. Hur var det man tog sig dit? Här borta och sen ner här borta. Yes. Hur är läget med Kesa då? Har du någon god lördag planerad? Undrar jag. Kan vi göra så här bara? Okej, okay, that works. Så kanske vi har hittat alla, bara att vi inte har... De är inte markade bara. Men vi har ju varit där, vi har till och med markat någon snubbe därigenom. Men då markades inte Emanuella i systemet, men... She should've. Okej. Okay. Så då har vi... Var det... Här. Frank, safe. Frank dog. Där. Henne har vi inte Beth. Där. En till Hardware Labs till mig. Har vi inte located. Där. En till vi inte har located. Två till. I'll take it. Skiter det där. Okej, vi ska ta oss till crew quarters. Crew quarters tar vi oss till via... Arboretum, så var det. Nu är vi i Shuttle Bay. Vi vill ta oss till lobbyn. Som borde vara hit. Så. I guess. Oops. Lobby. Sådär. Och där har vi Beth. Hon bara chillar här. Och vi har missat henne. Är hon här uppe? Hon är i taket. Eller på golvet ovanför. I guess. Varför har vi inte hittat henne? För här inne har vi definitivt varit. Här inne har vi inte varit. Att vi inte har varit där inne. Vad är en nummer? Det var ju någonting vi faktiskt behövde. Dr. Hadley Dalton will deliver a supplemental seminar on neural connectomes in the lobby training center later this week. Sounds exciting. Space is limited, so we'll give you a receipt by emailing Dr. Dalton. Very, very excited. All the waste. Cool. Och nu har vi ju faktiskt 5 neuromods, så nu kör vi så här. Stamina, bam. Save. Okej. Okay. Så, finns det någon... Här finns det security, ja. I Trauma Center kan vi faktiskt utnyttja nu. Use it. Det här vi har redan kollat igenom hur mycket som helst. Det var en massa psychotronics som vi inte hade... Okej, jo. Var det en neuromod som vi inte hade hittat folk? Det var en i Hardware Labs. Deep storage. Hittat alla. Hittat alla i Arboretum. Neuromod division. En som saknas. Två som saknas. Två i Neuromod. Jag vill skriva upp det här. Notepad. Det var två Neuromod division och en Hardware Labs, right? Neuromod, det var där en, två. Yes. Ja. Och sen var det Hardware Labs som är markade där. Okej. Okay. Så Talos 1 Bridge, allt. Shuttle Bay, allt. Guts, alla. Tack gode gud. Crew Quarters, alla. Lobbyn. Offstationen. Där. Shuttle Bay är han i. Så... I guess
and Shuttle Bay. Här finns det jättemycket. Just det. Det här ser vi ju via Talisman Lobby, så så här. Så. Jag skriver ner saker vid sidan. Och hur många är det i lobbyn som saknas nu då? Den var Offstation, den var Shuttle Bay. Sen är det 1, 2, 3, 4, 5, 6.